I den här föreläsningen så kommer vi tala om ensemble learning, bagging och pasting och random forest. Och vad dessa tre delarna har gemensamt är att man försöker kombinera flera modeller för att förhoppningsvis få en bättre prediktionsmodell på slutet. Så det kommer bli en spännande föreläsning, häng med! Nu kommer vi introducera ensemble learning. Så ensemble learning innebär att man slår samman resultatet av flera prediktionsmodeller. Så vi tar ett exempel. Antag att vi har ett klassificeringsproblem och har tränat tre olika modeller. En logistisk regression, en supportvektormaskin och ett beslutsträd. Om de här tre modellerna predikterar ja, nej och ja, så ser vi att ja får flest röster, nämligen 2 av 3. Så jag har fått ja, nej och ja, så jag har fått 2 röster av 3. Och då hade vi kunnat använda ja som vår slutliga prediktion eftersom jag har fått flest röster. Så denna typ av majoritetsprediktion kallas för hard voting classifier. Och det är någon form av demokratisk modell i termer av att det som får flest röster, det vinner. Och då om klassificerarna kan estimera sannolikheter så kan man ta medelvärdet för alla modellers sannolikheter. Och detta kallas då för soft voting classifier. Och som ni kan föreställa er så är generellt sett soft voting classifier bättre då vi nu även beaktar hur säkra vi är. Och med ensemble-metoder så hoppas vi såklart på att få en bättre prediktionsmodell. Men i vanlig ordning så är det inte garanterat, för om det vore så är det det alla hade använt. Och sen en liten notering här är att hur vet man om en modell eller klassificerare kan estimera sannolikheter? Jo, i scikit-learn så har de predict-proba-metoden. Så om en modell har predict-proba-metoden i scikit-learn, då vet vi att modellen kan estimera sannolikheter. Så det var alltså hard voting classifier och soft voting classifier. Så låt oss nu kolla på ett kodexempel. Så här, det vi gör är att i vanlig ordning så importerar vi bibliotek och de modellerna vi vill använda. Och vi importerar då logistisk regression, random forest classifier och support vector classifier. Och sen det nya då voting classifier. Och random forest classifier är också nytt, men vi kommer gå in på det senare under föreläsningen. Så när vi gjort våra importer så skapar vi ett dataset med hjälp av makeMoons-funktionen. Och sen så delar vi in datasetet i träning och testset. Okej, så det var alltså importerna och förberedelsen av datan. Och sen i nästa del så instansierar vi 4 olika modeller. Och den första modellen, det är en logistisk regression. Den andra modellen är en random forest classifier. Och den tredje modellen är en support vector classifier. Och sen då den fjärde modellen, det är en voting classifier. I den här voting classifiern så använder vi de här tre modellerna. Och vi ser här att vi har specificerat argumentet voting till hard. Och det innebär att det kommer bli en hard voting classifier. Och hade vi lagt in soft här på voting så hade det blivit en soft voting classifier. Så med hjälp av modellen voting classifier kan vi göra dels hard voting classifier men även soft voting classifier. Så då när vi har instansierat de här 4 modellerna så säger vi då att för de olika klassificerarna i de här bland de här 4 modellerna så tränar vi varje modell. Så vi börjar med att träna en logistisk klassificerare på träningsdatan. Och sen så predikterar vi testdatan. Och sen för varje modell så printar vi ut accuracy score på testdatan. Och så gör vi för varje modell. Och då ser vi till exempel att logistiska regressionsmodellen har en accuracy score på ungefär 86%. Random forest classifier på ungefär 90%. Och sen support vector classifier också ungefär 90%. Och sen då när man kombinerar de här tre modellerna
Så ser vi att vår voting classifier har en accuracy score på cirka 91%. Så genom att kombinera tre klassificerare så har vi nu fått en bättre accuracy score. Och det är det man såklart hoppas med, eller snarare det är det vi hoppas på att uppnå när vi kombinerar modeller i en ensemble learning metod. Så här har ni alltså koden, så kolla gärna igenom den och testa, kör den. Nu kommer vi kolla på ett teoretiskt exempel för att förstärka vår intuition kopplat till hard voting classifier. Så i det här exemplet så antar vi att vi har 1000 stycken oberoende binära klassificerare som med 51% sannolikhet predikterar korrekt klass. Eftersom sannolikheten endast är 51% så är det en relativt dålig klassificerare. Och frågan är nu då, vad är sannolikheten att vi predikterar rätt klass om vi använder hard voting classifier? Så använder vi hard voting classifier så måste fler än 500 klassificerare prediktera korrekt för att vår prediktion med ensemble learning ska prediktera korrekt. Så det vi gör då är att definiera en slumpvariabel x som kollar på antalet ja bland de 1000 klassificerarna. Så vi definierar en slumpvariabel x som kollar på antalet ja bland de 1000 klassificerarna. Och då vet vi att x är binomialfördelad med parametrarna n 1000 och p lika med 0,51. Och sen då för att beräkna sannolikheten att x är större än 500 så kan vi se att den sannolikheten är lika med 0,726. Eller den är ungefär lika med 0,726. Så vi ser här att genom att kombinera 1000 stycken oberoende binära klassificerare som endast predikterar rätt klass med 51% sannolikhet så har vi precis ökat vår accuracy till ungefär 73%. Och det visar då på styrkan med hard voting classifier och ensemble-metoder i största allmänhet. Och sen i detta exemplet så är antagandet om oberoende orealistiskt, men det är ett teoretiskt exempel för att stärka vår intuition. Nu kommer vi tala om bagging och pasting. Så hittills har vi tränat olika modeller och aggregerat dem. Så till exempel vi har tränat en logistisk regression, en support vector classifier och sen aggregerat de två olika modellerna. Men vi kan fråga oss själva, varför inte använda samma modell men på olika varianter av datan? Och det är exakt det vi gör med bagging och pasting-metoderna. Och då den slutgiltiga prediktionen när vi vill prediktera en ny observation blir typvärdet för klassificeringsproblem och medelvärdet för regressionsproblem. Så låt oss visa hur det här funkar med en väldigt bra bild. Så det vi har är att vi har ett träningsdatasätt och gör vi slumpmässiga urval med återläggning så får vi det som kallas för bagging. Så här har man gjort ett slumpmässigt urval med återläggning från träningsdatan och det gör vi då ett visst antal gånger som vi själva bestämmer och för varje datasätt så skapar vi en modell. Och det är då bagging. Med pasting så gör man slumpmässigt urval utan återläggning och det gör vi ett visst antal gånger som vi själva bestämmer och sen för varje dataset så skapar vi en modell. Och då när vi har en ny observation som vi vill prediktera så använder man typvärdet av de här enskilda predikterarna för klassificeringsproblem och för regressionsproblem så använder vi medelvärdet av de här enskilda prediktorerna. Så bagging är alltså slumpmässigt urval med återläggning och pasting är slumpmässigt urval utan återläggning. Så med det sagt, låt oss kolla på ett kodexempel. Så i detta exemplet så importerar vi MakeMoons för att kunna skapa ett dataset. Vi importerar bagging classifier och sen decision tree classifier. Vi skapar först ett dataset. Och sen så skapar vi en bagging classifier där vi då kommer använda decision tree classifier. Och vi säger att vi vill ha 500 modeller.
Och antalet observationer vi slumpmässigt väljer är 100 stycken för varje modell. Så för att vara supertydlig, vi har det träningsdatasätt och för varje iteration så kommer vi ta 100 observationer här. Så vi tar 100 observationer och så har vi specificerat bootstrap lika med true. Och det betyder då att vi kommer få en bagging classifier. Hade vi lagt bootstrap lika med false så hade vi fått en pasting classifier. Och när vi då gjort det så tränar vi vår modell på datan. Så som vi ser i det här kodexemplet så är det i vanlig ordning enkelt att implementera i scikit-learn. Och som ni kommer se senare i föreläsningen så vad vi egentligen har gjort här är att vi har skapat en random forest-modell eftersom vi har kombinerat flera olika beslutsträd. Så kolla gärna igenom den här koden och experimentera med den. När man använder bagging-metoden så kan man få någonting som kallas för out-of-bag evaluation. Och det kommer vi nu förklara vad det innebär. Så om vår ursprungsdata har m stycken observationer så kommer bagging classifier i scikit-learn by default att sampla m stycken observationer med återläggning för varje modell som tränas. Hade man till exempel velat sampla 50% av observationerna för varje modell som tränas, ja, då hade man kunnat ändra värdet på max samples till 0,5. Så det man då kan göra är att man kan matematiskt visa att cirka 37% av observationerna kommer aldrig att bli dragna. Och dessa kallas då för out-of-bag-observationer. Så istället för att ha ett separat testsätt så kan vi använda out-of-bag-observationerna eftersom modellen inte blivit tränad på den datan och aldrig har liksom lärt sig någonting från de observationerna. Så vill man få en uppskattning på modellens generalization error så kan man sätta UUB-score lika med true och då slipper man alltså att använda ett separat testsätt. Nu kommer vi tala om random subspaces och random patches. Så vad innebär då det? Om man samplar, och samplar betyder då att man gör ett slumpmässigt urval. Så om man samplar features eller variabler men använder hela datasättet för varje modell så kallas det för random subspaces. Och för att uppnå det så kan vi använda bagging classifier och så har jag specificerat hur man kan sätta argumenten. Eller mer specifikt hur man ska sätta argumenten för att få en random subspaces. Och samplar man då features eller variabler och observationer så får man en random patches-modell. Och ni kan själva tänka igenom hur man ska sätta de här argumenten för att få en random patches-modell. Och de här metoderna, random subspaces och random patches, de kan vara användbara när det är väldigt många features eller variabler, så som är fallet vid till exempel bilder. Så man kan alltid testa och se om det hjälper. Nu kommer vi tala om Random Forest som är en väldigt populär och kraftfull modell. Så Random Forest är ett ensemble av beslutsträd som oftast tränas genom bagging och ibland pasting. Vi hade kunnat skapa en Random Forest-modell med hjälp av bagging classifier och om ni minns från tidigare i föreläsningen så gjorde vi också det med hjälp av denna koden här längst upp till höger. Men om vi vill skapa en random forest-modell i scikit-learn så hade vi kunnat använda bagging classifier men en effektivare implementation är att direkt använda random forest classifier eller random forest regressor. Och när vi använder random forest classifier i scikit-learn så läggs en extra slumpkälla till genom att inte kolla på den optimala variabeln för varje split. Och det kan vi då se genom argumentet max features. Och kollar vi på dokumentationen så ser vi här att det innebär the number of features to consider when looking for the best split. Hade vi velat kolla på alla features för varje split, ja då hade vi kunnat använda argumentet none och då ser vi att max features är lika med number of features.
Så vill man, hade man kunnat försöka hitta det optimala argumentet för denna hyperparametern, till exempel med hjälp av grid search i scikit-learn. Nu kommer vi prata om extremely randomized trees, eller extra trees som de också kallas. Så extremely randomized trees eller extra trees, det kan vi tänka på som en random forest-modell. Men för varje split så väljs inte bara en feature bland en slumpmässig grupp av features, utan även en slumpmässig threshold väljs. Så för att vara supertydlig, om vi kollar på ett enskilt träd så har vi till exempel en nod här. Och i denna noden så featuren vi kollar på det är petalängd och threshold vi har det är 2,45. Så en feature bland en slumpmässig grupp av features väljs och då även en slumpmässig threshold. Och man kan tänka sig att det här kanske är lite konstigt, men anledningen till att man gör det, det är för att man hoppas att minskningen i varians kommer kompensera för ökningen i bias som detta här medför. Och det här kan då teoretiskt motiveras utifrån bias-variance trade-off. Och den här modellen, extra-trees, den slipper också leta efter en optimal threshold för varje split. Och det här gör då att modellen går snabbare att träna. Så vill man testa de här modellerna och tillämpa dem så kan man i scikit-learn använda extra-tree classifier och extra-tree regressor beroende på om man har ett klassificeringsproblem eller regressionsproblem. En trevlig konsekvens av att använda beslutsträd eller random forest är att vi kan få fram feature importance, det vill säga en uppskattning på hur viktiga olika features eller variabler är. Så utan att gå in i detalj, viktigheten mäts genom att man kollar på hur olika features minskar impurity. Resultatet normaliseras sen så att summan av alla features viktighet eller feature importance summerar till 1, och där det då är så att ju större tal en feature har, ju viktigare är den feature. Detta kan vara användbart om man till exempel vill få en uppskattning på hur viktiga olika features är när det är dags att välja vilka variabler som ska användas i en modell. Feature selection, det är ett väldigt stort och viktigt område som vi inte kommer gå in i detalj på nu. Men jag vill berätta det att det finns flera olika metoder som kan användas och även teori är en sådan metod. Så till exempel om man vill prediktera löner så hade man kunnat hänvisa till någon ekonomisk teori som då säger att erfarenhet och utbildning spelar roll. Så det finns alltså statistiska metoder, men man kan också använda teori för att välja vilka variabler som ska användas i en modell. Så här, när vi använder beslutsträd och random forest, så får vi alltså fram feature importance. Och detta hade kunnat vara ett led när man sedan använder en annan modell. Så låt säga att vi vill skapa en linjär regressionsmodell och funderar på vilka variabler ska inkluderas. Ja, det man då hade kunnat göra är att skapa till exempel en random forest-modell, få fram feature importances, och sen från det välja vilka features som ska användas i vår linjära regressionsmodell. Så med det sagt, låt oss kolla på ett kodexempel på hur detta kan se ut. Så det jag gör är att jag importerar paketet för att kunna ladda in iris-datan. Och sen random forest classifier. Och här laddar jag in datan, instansierar en modell och sen tränar min modell. Och sen här så printar jag ut de olika feature-namnen och sen deras feature importance. Så kollar vi på resultaten genom den här printen som görs. Så ser vi att enligt det här måttet som används då så är petal-längd den viktigaste variabeln för den har högst siffra. Och sen så kommer petal-width för den har den andra högsta siffran. Så med det sagt har vi kommit till slutet av denna föreläsning där vi har avhandlat ensemble learning och random forest. Tack för att ni kollade.